Ja, Magnus Edlund, assisterande tränare i IFK Göteborg. Ikväll är det matchpremiär mot Spartak Moskva. Och vad har du för tankar inför matchen? Ja, först och främst så ser vi fram emot matchen något enormt. Få komma igång med matcher när man har tränat ett tag, det känns ju grymt kul. Vi är laddade, vi kommer att köra. Vi har känslan av att den här premiären är där ändå på något sätt. Och man ser direkt på frukost att nu är det dags liksom. Kjetil Wähler går direkt in i laget. Ja. Hur resonerar ni runt honom? Nej, men det är ju den ledartyp i backlinjen som vi har letat efter. Och han kommer att ta flaggan direkt. Och det har han visat redan på de här första passen. Mm. Och Sobrar är det för spel trots lårkakan i förra. Ja, det är ingen fara med honom. Stiller och Hussein på topp. Ja. De känner varandra sedan tidigare. Ja. Vi förväntar oss att Spartak kommer att ha en hel del boll och vi kommer att dela lite grann på våra forwards, så Stille kliver ner lite grann också.